Och jag tänker det är det ofta man kanske förknippar socialtjänsten med. Att vi omhändertar barn och placerar dem i andra hem. Men det gör vi väldigt, väldigt sällan. Utan vi ska ha provat alla de här frivilliga insatserna. I några avsnitt så kommer vi att grotta ner oss mer i socialtjänsten. Vi kommer att prata om polisen och socialtjänstens samverkan. Hur det är att bo i fosterfamilj och vilka rättigheter en har i kontakten med just SOS. I det här första avsnittet så ska vi prata om den första kontakten med socialtjänsten. Vad händer där och hur kan det vara att för första gången komma till SOS? Jag heter Oskar Nilsson. Jag jobbar som socialsekreterare i en av Stockholms stads stadsdelar på barn och unga på en av våra utredningsenheter. Vad vill du säga till ett barn som själv mår dåligt och kanske vill ta kontakt med SOS eller en kompis som är orolig för en vän eller en vuxen som möter ett barn men som kanske inte har anmälningsplikt men som ändå är oroliga? Vad ska han göra och vad vill du som socialsekreterare säga till dem? Liksom? Jag tänker att man ska inte vara rädd för att ta kontakt med oss. Det är nämligen så att man kan också ringa till oss och bolla med oss om man ska göra en orosanmälan eller inte. Och det tänker jag är ett jätteviktigt första steg, att känna att man kan alltid ringa och höra av sig och stämma av om det här är liksom, kommer det här leda till någonting eller kommer den här personen få hjälp, så kommer man alltid kunna få det svaret. Sen är det så också att man kan ju vara anonym oavsett om man som barn eller som anhörig eller vuxen, så kan man ju ringa in och vara anonym. Och det kan ju också såklart för dig själv hjälpa att ta kontakt med socialtjänsten, för att då lämnar inte jag ut mig vem jag är. Men jag tänker att våga att ta den här kontakten, för att det kan ju vara avgörande för den som du är orolig för, dens framtid. Och socialtjänsten är ju det där skyddsnätet i samhället som fångar upp det. Det är ingen annanstans som man kan göra det. Men om man också är rädd för att ringa socialtjänsten, så finns det ju andra vuxna professionella som i sin tur har en skyldighet att höra av sig till socialtjänsten. Så jag tänker till exempel om man går i skolan, så kan man ju prata med sin lärare eller prata med en kurator att man är orolig för någon. Och vad gör ni? Vad gör vi? Ja, vi utreder barns behov av skydd och stöd. Tänker att man som barn har man rätt att ha ett bra liv, att man har rätt att må bra, att ha det tryggt hemma. Och det är det vi gör på vårt jobb. Vi ser till hur man har det i sin livssituation, som man säger. Hemma, i skolan, hur ens hälsa är, hur man mår. Allt för att se om det finns något behov av stöd från oss. Mitt första minne av socialtjänsten måste nog ha varit när jag var mycket liten. Kanske 2, närmare 3. Och jag flyttades till ett hem där familjer kan komma för att utredas. Så att jag flyttade dit med min ena biologiska förälder. Och då var det min sostant eller socialsekreterare som sa till mig att du kan inte bo kvar hos din biologiska förälder, för att min ena biologiska förälder behövde ha avlastning och inte mådde bra. Vad händer hos SOS? Alltså när ett barn kommer till er, vad kommer barnet att vara med om då? Dels får den träffa någon av oss, vi som är socialsekreterare. Oftast så, hos oss i alla fall, jobbar man 2. Så det som händer här är att man träffar oss och pratar om hur man har det i livet. Men också att vi kommer att ta kontakter till andra vuxna som finns i den personens eller det barnets liv. Så som ens lärare, kanske man har kontakt med sjukvården, en läkare till exempel. Men även till ens föräldrars andra kontakter. Alltså om man även som förälder har en kontakt med sjukhus, eller om man har kontakt med polisen, alltså om man kanske som förälder har gjort något brottsligt. Men också vill vi ofta försöka få kontakt med släktingar eller syskon. För att ju fler som kan berätta om hur man som barn har det, desto tryggare kan våra bedömningar vara om det här, vilket stöd man behöver eller om man behöver skydd. Men det är jätteviktigt, tycker vi, att man som barn får berätta hur man har det hemma, att man får komma till tals. Vi kommer också att få träffa ens föräldrar, för att när man är barn så har man vårdnadshavare. Och vårdnadshavare har man tills den dag man fyller 18. Och det betyder att föräldrar har rätt att liksom ta del av både vad man som barn säger, men också att föräldrar har rätt att bli informerade och vara delaktiga i den här utredningen som vi har. Eftersom det är deras barn det handlar om, som de ansvarar för. Man har ju ett stort ansvar som förälder för sitt barn.
Jag fick socialsekreterare redan från liten då, ända tills jag fyllde 18. Men jag fick inte välja min egna socialsekreterare. Det var min biologiska förälder som fick välja. Om henne inte tyckte om en, då kunde socialtjänsten se till att jag fick en ny. Även fast jag tyckte om min socialsekreterare. Jag minns jag hade minst 3 stycken som jag verkligen fäste mig till och tyckte om. Men då kom min biologiska förälder in med sin åsikt och tyckte inte om dem, så då fick inte jag ha kvar dem. Och då byttes det. Jag hade önskat att framförallt bli lyssnad på. Och framförallt att de hade pratat med mig själv. För att jag minns på mina möten, det var aldrig jag och en socialsekreterare. Det var jag, biologiska föräldrar, socialsekreterare och eventuellt min fostermamma när jag bodde med henne. Och då var det ju alltid, tänk dig själv att sitta i ett rum och du har 4 vuxna människor som ställer en fråga till dig. Och alla tittar på dig och förväntar sig ett svar. Du vill säga någonting annat, men du förväntas att säga något annat. Det är klart att du som barn respekterar äldre och säger det de vill. Även fast du vet själv att det här kommer inte hjälpa mig. Men som barn förstår du inte det längre. Du tänker vad som är bäst för stunden. Jag hade umgänge med min biologiska förälder tills jag fyllde 12. För att när man fyller 12 då får du välja själv om du vill träffa dem eller inte. Och jag ville ju inte. Och jag sa det redan vid tidig ålder. Jag började när jag var 7 år att säga till min fostermamma att måste vi verkligen åka den här gången. Och att ta ifrån barn en rättighet som jag faktiskt kan välja själv. Och om jag själv säger till att nej men jag vill inte. Då ska jag inte behöva. Oavsett om jag är 3, 5 eller 7. Sen såklart så kan det bero på olika omständigheter. Men just i mitt fall då var det väldigt tydligt att jag mår sämre av att åka och träffa mina biologiska föräldrar en gång i månaden. Men ingen lyssnade förrän jag var 12. Och den dagen jag sa att jag inte ville träffa dem längre. Det var den lyckligaste dagen i mitt liv. Även om jag är barn. Visst, jag kanske inte är lika klok och tänker lika logiskt som jag är vuxen. Men mina känslor är fortfarande samma. Men sen är det också så att socialtjänstlagen har ändrats också, där vi också har en skyldighet, tänker jag. Kommunen, Stockholms stad och andra kommuner har ju en skyldighet att inleda utredning på alla, där alla ärenden handlar om våld i hemmet. Så att på så sätt fångar man ju upp barn på ett helt annat sätt idag, säkert jämfört med hur det var på, 90-talet eller början av 2000-talet. För att man ser det som ett så pass allvarligt samhällsproblem att utsättas för våld.